Vad i helvete gör du uppe där? Vad ska vi göra? Jag vill inte stå bli där. Har du licens den där? Ja, ja. Här är det första jag tycker att man tar. Ja, traktor. Du kan köra här så kan du köra allt. Kommer den ner? Ja, vi får hoppa det. Eller må du hoppa i armen på han Lagner? Ja. Lands bulldog. Ja. Ja, det.